Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Planet Zoo på svenska. Mitt namn är Robert och idag har jag tråkiga nyheter till er alla. Mitt förra projekt Mexico City Zoo har gått i graven. Tyvärr blev det lite datahaveri här hemma och alla filer som jag hade spelat in och sparat gick förlorade, så därför så får vi säga tack och hej till Mexico City Zoo. Jag startar idag istället en ny kedja som vi döper till Linköping City Zoo. Jag är ju själv från Linköping, så därför blev det ganska logiskt att när vi är i norra Europa så döper jag det till Linköping. Men som ni ser här så påminner inte bakgrunden det minsta om Östgötaslätten. Det är väldigt, väldigt platt, men vi kan i alla fall låtsas att vi är i närheten av Linköping. I den här filmserien så tänker jag också köra i realtid. Alltså jag kommer inte att snabbspola någonting i mina byggen. Jag kommer kanske att snabbspola eller klippa lite i all dödtid som är i spelet. Alltså när man inte gör speciellt mycket utan man mest håller koll på hur djuren mår. Så att de får mat, om de har någon avkomma som man måste använda något preventivmedel på och så vidare. Men i övrigt så kommer jag att låta spelet ha sin normala hastighet. Just för att du som tittar ska ha en chans att hänga med lite bättre i vad man använder, vilken meny eller flik eller vilken kategori så att säga som man går in i. Och därför så tänker jag inte snabbspola utan köra i realtid. Jag börjar som jag alltid gör när jag startar ett nytt zoo, att jag städar upp lite runt entrén. Och i det här zoot så kommer jag även att bygga en egen entré. Jag kommer ta bort den här entrén som finns här och bygga mig en egen. Jag tycker att det är väldigt roligt att göra det direkt från start. Det som är negativt är att det kan kosta lite grann att göra. Men jag har kommit fram till att så mycket kostar det faktiskt inte att göra sina egna entréer som folk tror. Det viktigaste är bara att man inte tar bort spånpunkterna, för det är de som kostar riktigt mycket pengar i det här spelet. Jag tror de kostar nästan 250 000. Fick min första kommentar på en av mina videos här om veckan och det tackar jag så hjärtligt för. Det är alltid roligt att läsa lite feedback. Personen i fråga tyckte det var roligt att se en svensk youtuber som spelar i nutid, och det kan jag absolut hålla med om, för alla videos jag har hittat de spelade för x antal år sedan och det har hänt mycket i spelet sedan dess. Men som vi sa så tänker jag att jag börjar med att riva lite i vad som redan finns, och som ni ser på mina pengar här nere så kommer den att öka när jag river byggnader. Tar jag däremot bort träd så kostar det pengar, men tar jag bort byggnader och så vidare då ökar pengarna. Och som ni ser här så sparar jag spånpunkterna. Jag väljer bara att lyfta bort dem från gruppen som de är i och flytta dem helt enkelt in i zoot. Jag kan inte sätta dem här ute där de sitter nu, för det är utanför kartan. Men jag kan sätta dem på ett rutnät innanför zoot. Och de här är ju redan i ett rutnät. Och det är därför väldigt enkelt att sätta dem på exakt avstånd ifrån den andra. Om man vill bygga lite symmetriskt. Det är precis vad jag vill. När jag gör sådana här grejer så brukar jag gilla att räkna rutor och se till så att de är exakt lika långt ifrån varandra. För att få till alla vägar senare i byggnationen. Jag gillar även inte när jag bygger så här att bygga i den här radarvyn som ni ser här. Jag tycker att det är väldigt svårt att se på kartan. Och jag tycker helt enkelt det är lättare att trycka ner den när den väl kommer upp. Om jag inte vill se den för att se till exempel glädjen hos mina gäster eller mina djur och så vidare. Och sen är det bara att ta bort byggnaden och vägen som är i byggnaden. Så det är viktigt när man bygger en sån här väg som jag gör nu att se till att terrängen är platt. I det här fallet så ser ni att det blir en kant på min väg och det betyder att den inte är riktigt platt. Så jag får flytta undan den där och jämna till marken så att vägen kan bli mer platt.
Jag gillar att göra den platt för då blir det enklare att använda sig av platt tak sen för att göra eller täcka över dina gångar och göra dina gångvägar lite snyggare. Ibland så blir det lite bökigt ändå och det ser ut som att dina gäster trampar rakt igenom golvet eller gången så att säga, stigen de går på och ser ut att gå med gyttja upp till knäna ungefär. Men det är bara att träna att göra marken platt och sen kommer du lyckas att få till de vägarna snyggt. Kommer också att vara lite tyst ibland under den här nya serien som jag har gjort. Jag har märkt att det är väldigt svårt att prata om vad som helst. Jag brukar vara ganska bra på att prata och jag har inga problem med att prata eller höras. Men jag tycker ändå att det är svårt när man sitter ensam i ett rum och ska prata med sig själv. Man känner sig lite smått galen. Men som sagt, det blir ganska bra i slutändan. Även om man låter lite som en crazy person. Så där då har vi satt ut entréerna jämnt ifrån varandra. Vi har fixat så att rutnätet är komplett. Och vi har fixat att marken är platt runt om. Så härifrån kan man ju gå och göra fyrkantiga vägsnuttar om man skulle vilja det. Som ni ser här så lämnar jag en fyrkant bredvid entrén utan väg och det är för att där ska jag göra en fejkad utgång. Men gör jag den med en väg anknuten till den, ja då kommer dina gäster att gå in och ut genom den utan att betala inträde till ditt zoo och det vill man ju inte göra. Då kan de knalla runt fritt utan att det kostar dem en krona helt enkelt. Och sen när jag satt ut dem på liknande avstånd där jag vill ha dem, då går jag in och väljer startplattformen. Välj grupp och så tar jag redigera grupp och därefter så kan jag använda mina väggar i ett rutnät eller på ett rutnät ska jag säga. Och när man ska bygga någonting symmetriskt så är ju rutnätet extremt bra att ha. Framförallt när man ska bygga två grejer lite längre ifrån varandra så här, så som ni ser följer jag bara samma rutnät, ja då kommer de att hamna på exakt samma ställe som de gjorde på andra sidan. Och därefter knyter jag an de här två entréerna med varandra för att skapa en barriär ut mot den så kallade riktiga världen. Här kommer jag att anpassa senare sen med fönster, vart jag vill ha dem och så vidare. Det kan man göra redan från start, men jag tycker att 10 kronor eller vad en sån där vägdel kostar, det gör inte så mycket att slösa, plus att du får tillbaks, ja men för varje 10 kronor så tror jag att du får tillbaks 7,50 om du tar bort en väggdel. Så man förlorar inte så mycket pengar på det, men ska man bygga något stort bygge och inte vill hålla på och delita, eller om du bygger till exempel en utställning som kostar 3000 kronor styck, istället för att delita den, ja då kan du bara trycka på ångra-knappen och du får tillbaks hela summan som du nyss har lagt ut för i det här fallet då utställningen. Så har jag bestämt mig för att jag vill köra 2 stycken fönster efter 2 sektioner vägg och sen vill jag ha några sektioner vägg igen innan det kommer 4 fönster på rad. Där inne kommer vi senare sen att bygga ett fjärilshus med 5 stycken genomgångsutställningar. Så vi får med alla fjärilar som finns i spelet. Men jag tänker att det blir i ett senare avsnitt, utan nu fokuserar vi på att bygga upp entrén och göra den så snygg vi kan. Så man vill välja om man vill ha taket direkt på byggnaden som ni ser att jag har byggt, eller om man gör som jag, att man sätter ett liten, vad ska vi kalla det, en litet avstånd emellan väggen och sen där taket kommer att bli, för att få in ett litet fönster där upp till helt enkelt. Då sätter jag ut ungefär där jag vill ha den
först utan att klicka dit den och sen så går jag in på roteringsläget eller det avancerade axis-menyn, vad man nu säger. Man trycker i alla fall på kryss och då får man upp den här så att man kan dra den via axlar istället. När jag satte ut 2 stycken, ja, då duplicerar jag bara dem och drar den via världsaxeln. Om ni trycker på den där lilla knappen som ni såg att jag tryckte på nyss, då återställer ni pilarna till världsaxeln och då kan man dra dem på samma linje som världsaxeln går. Världsaxeln det är ju då från höger till vänster och upp och ner i ditt zoo, sett från entrén som var där från början. Det där blev ju riktigt bra, så därför så kan vi bara duplicera dit de där stolparna. Och sen ska vi hitta en snygg takdel som passar ihop med vårt arktiska tema. Och ja, det är väl ganska logiskt att det blir en arktisk platt takdel också. Man väljer och mixa upp det där och sätta ett betongtak till exempel eller något annat. Men jag väljer i det här fallet att göra med arktisk trä. Sen när jag satt i de första 2 där så väljer jag att duplicera men dra ner rutnätet som ni ser till bara 1 meter så att man kan överlappa dem lite grann. Och när jag är nöjd så sätter jag dit dem så att jag har ett litet överlapp på min byggnad utåt där gästerna kommer att gå in i mitt zoo helt enkelt. Så där. Där uppe vill jag som sagt sätta dit lite fönster. Det kan vara en hel vetenskap att få dit fönsterna på rätt sätt. Man kan om man vill använda sig av fönster som finns på rutnätet. Men ingen av de här envägsglasen finns på rutnätet, så därför så fick det bli att sätta dit dem för hand helt enkelt. Och här gäller det också att ha tungan lite rätt i mun så att de överlappar perfekt och inte sitter omlott för mycket, för det kan jag störa mig på när det inte riktigt passar ihop. Och här passar det inte alls ihop eftersom jag har satt den första till höger och inte dragit in den i pelaren. Hade jag dragit in den i pelaren så här och börjat på kanten av byggnaden, då hade den även passat på andra sidan byggnaden. Men så smart var jag inte från början, utan det märkte jag ju efter en stund att så här ska jag göra. Då väljer jag också att sätta de 2 yttersta som lite mindre glasskivor och sen har jag bredare i mittensektionen. Kan man ju ha 4x4 med som tar upp hela väggdelen men som bara syns den lilla delen som sticker ner eller sticker ut där uppe. Men det gör man ju precis som man vill. Det är ju en kostnadsfråga med. De här är lite billigare än de som är 4x4 meter. Och sen när jag har gjort en sida, då är det bara att duplicera den. Dra den över till andra sidan, så har vi ju en passande glasskiva där också. När vi kommer till sidorna sen, ja, då får man göra om samma procedur. Nu i efterhand så ser jag ju att det hade varit smart att sätta den där som jag hade först, för den täcker hela byggnaden. Men jag valde istället att göra lite mer komplicerat. Det är ju snyggt det med efter lite fipplande, men det tar sin lilla tid, och som tur är ju inte tid pengar i det här spelet, framförallt inte innan man har startat med några djur. För då kostar det ju ingenting att ha din djurpark. Sen ska man trycka på duplicera och inte flytta när man ska duplicera någonting. Det är också en grej som man lär sig efterhand. Man gör många fel och jag gör fortfarande fel. Och trycker på flytta istället för duplicera. Så där, nu har jag satt dit alla 4 sidor och då kopierar jag bara varje liten glasbit. Eftersom de här inte är på rutnätet så kan jag inte använda mig av den nu, utan då tar jag bara duplicera, trycker på rotera till världsaxeln eller återställ till världsaxeln och så drar jag bort den till andra sidan.
Då blev det ju som sagt, som ni ser, inte helt perfekt. Men det går alltid att täcka upp med lite mörgröna eller andra buskar och grejer så att det aldrig syns. Ofta är det heller inte sånt man ser, utan det är bara sånt som man själv ser när man bygger. Men jag tänker man måste ju även visa sina små misstag i den här serien, för man har gjort många misstag och man har fått prova och börja om och göra rätt många gånger. Så blir det inte som man vill, då kan man alltid backa några steg och göra det bättre. Så fortsätter vi med att bygga lite lampor på min entré. De här har jag aldrig använt förut när jag har spelat, så jag tyckte att det var lite festligt att använda sig av dem. De passar också in på 4x4 meters bitar. Det finns väl kortare och längre sådana här ljusslingor också, antar jag. Men då när jag har gjort 2 så kan jag bara kopiera dem och få med båda 2 på en gång och sätta där jag vill ha dem. När jag är nöjd, då markerar jag alla 6 och fortsätter att duplicera dem. Om man har tryckt på duplicera men sen råkar trycka med höger musknapp, då tar man ju bort där man precis har valt. Så det är en sak också som man kommer att lära sig allt eftersom, och man gör det fortfarande lite då och då. Så kopiera bara och dra över till andra sidan, så blir den precis likadan som entrén på den första sidan. En del gillar inte att bygga så här symmetriskt. Det är helt upp till var och en hur man bygger sina zon. Jag tycker att det är väldigt mycket lättare, framförallt om man lär sig att spela, att bygga symmetriskt. För då lär du dig hur rutnätet fungerar. Du lär dig hur man kopierar och duplicerar bitar och får dem dit du vill ha dem. Och när man väl har lärt sig det, då kan man ju gå in på lite mer avancerade saker att jobba med. Fortsätter jakten på den perfekta dörren. Och till slut så hittade jag en som jag tyckte var helt perfekt för min entré. De här går även att byta färg på själva dörren. Och jag tror även att man kan byta färg på det vita runt dörren om man skulle vilja. Det är lite olika och från olika dörrar så att säga. Men när jag är nöjd, då väljer jag de 2 som jag vill ha och sen så duplicerar jag bort hela den. Kunde man ju ha gjort mitt nästa steg redan nu innan man duplicerar, men så smart var jag inte, för jag ville täcka över de där entré eller de spånpunktskanterna som ni ser här. Det gör jag med hjälp av stora block, men hade jag gjort det här från början, då hade jag kunnat duplicera hela den ramen plus dörrarna och fört över till den andra sidan. Men det gjorde inte jag, utan jag gjorde det på det här sättet. Lite dumt, men som sagt, ibland gör man lite fel. Sen tänkte jag kolla hur det blir med en annan färg, men det blev inte alls bra, utan den färgen jag hade var ju redan perfekt ifrån början. Nu fortsätter jag bara hela vägen runt byggnaden, för då hamnar de på samma höjd hela tiden. Och eftersom min byggnad är lika stor som byggnaden på andra sidan, så ska de passa även där borta. Och det gjorde den helt perfekt. Så där, då har vi båda byggnaderna precis likadana, och det är dags att övergå till att bygga min gångväg in till min entré. Jag väljer samma färg och samma betongbitar som jag använt till att ha som bas på min byggnad. Och sen när jag väl har satt dit den första, så kommer ni se att den hamnar på ett rutnät, och då är det bara att duplicera den. Om man bara kan sätta den rätt, då får vi ångra och sätta dit den där vi vill ha den. Och här ser ni också att det är en liten kant på min väg. Vill man ta bort den, så går man in på vägar och
väljer den väg man vill ha och trycker på den lilla vägsnutten som har en kant och helt plötsligt så försvinner kantbiten. Då får man gå in i gruppen igen och fortsätta att bygga sin lilla gång. Jag kommer vilja bygga en entrébåge kan vi väl kalla det. Så jag bygger upp med 4 stycken på höjd. Just nu är det nog bara 3, men det kommer komma till en 4:e bit lite senare här. Och här vill jag som sagt göra att gäster går in. Och sen så till vänster härifrån sett så kommer jag att bygga en fejkad utgång för mina gäster. De kommer inte kunna använda den vägen eftersom jag inte har satt ihop de vägsnuttarna. Men det kommer att se ut som att de kan använda den eftersom jag kommer täcka min väg med ett platt tak som gångväg helt enkelt. När man sätter ut gångvägen så brukar jag sätta ut en del för att sedan lyfta bort den från gruppen. Vi ser, där har vi den. Och då kan vi höja och sänka med hjälp av axeln istället för att komma ner precis på den höjd som vi vill ha. Det blev någonting som vart skevt i början av mitt bygge som gör att vägen går ner som en liten svacka och sen går den upp igen. Eftersom vi sätter över den här biten så kommer det att se ut som att det är en platt väg. Och när jag satt dit den första då kan jag välja den gruppen och duplicera och då är det bara att sätta ut via rutnätet hela vägen bort in i sot. Och då ser ni att den fejkade utgången också ser ut som en del av min gångväg. Sen brukar jag vilja ha en rad efter min lilla fejkade väg för att se vart vägen egentligen är någonstans. Och så sätter jag dit lite hörn. Eller hörn, det heter det inte. Det heter sidor på min entré och utgång. Sen är det en liten utmaning att hitta vad man vill ha för tak. Jag tänkte att jag skulle ha ett glastak på hela byggnaden, men jag insåg ganska snabbt att det blev väldigt fult med betongväggen och att taket liksom smälte in i betongen sådär. Så jag kommer bygga de här först, men jag kommer byta ut de där 2 till betongtak istället. Och så kommer jag att ha en lite regnskydd eller vad man vill kalla det innan och efter min entré. Det som är så bra när man är inne på rutnätet är ju att man kan ta bort bitar och sätta dit bitar på precis samma plats. Och det blir ganska så snyggt. Så, samma färg på den som på övriga mur. Det blev en ganska schysst entré faktiskt. Nu hade man ju också kunnat duplicera hela den där och använda sig av samma rutnät precis som jag gör med vägdelen. Men så smart var jag inte riktigt utan jag byggde upp den på andra sidan också. Och här för att höja min vägg, ja då håller man ju bara in skift och drar musen uppåt. Då höjer man upp den i samma linje som den föregående väggen helt enkelt. Där. Och sen så glömmer man ju bort ibland hur många man har gjort, så då får man gå tillbaka och räkna att det var visst 4 stycken på höjd. Då går vi tillbaka hela vägen. Och så bygger vi upp en rad till.
Och så gör vi en mittenavgränsare för att få folket att gå där jag vill att de ska gå. Lite pilligt och lite mäckigt, men till slut så får man ihop bygget precis som man har tänkt att det ska se ut. De här glasskivorna är ju alltid lite högre eller lite lägre än den väggen eller det taket man precis har byggt. Så då får man ta bort dem från en grupp och flytta dem med axeln. Och det blir perfekt. Så där, då har vi 2 stycken ganska snygga entréer tycker jag. Vi flyttar över våran lilla vägdel. Bygger in hela vägen bort här också. Det som är bra när man använder sig av rutnätet är ju att man också kan bygga vägen längs med rutnätet. Då blir det ju fyrkantigt hur man än gör, och jag tycker att det är ganska snyggt. Det är också ganska lätt när man ska bygga djurhägn sen att det är raka kanter. Ibland vill spelet vara lite dryg mot den och inte sätta dem precis där man vill ha dem. Så då får man lyfta bort dem ifrån världsaxeln eller lyfta bort dem ifrån gruppen och flytta på dem lite grann. Så här lyfter jag bort den från gruppen och bara flyttar ut den pyttelite, så syns inte den där skarven från taket. Så där, då ska vi se om vi kan få till, ja, vi har den där kvar att göra också. Sen ska vi se om vi får till en snygg liten vad kallas de här egentligen? Det är så här snurrdörr som jag vill ha här. Skriver jag helt enkelt in metall och sen så hittar jag min metallstolpe som jag tänkte använda. Väljer bara vilken längd jag vill ha på den. Innan jag sätter ut den så tar jag in den i axeln så att jag lättare kan styra precis vart jag vill ha den. Och kan rotera kameran samtidigt. Det kan man inte om man har den i ytläge. Ska den ner lite grann och sen så kan man klicka dit den. Och istället för att trycka bort nu så trycker jag på den mindre av samma metalldel. Roterar den åt sidan. Då är vi på samma axel som själva stolpen. Men med små bitar så att jag lätt kan rotera och köpa dem. Få ett perfekt kryss kan man kalla det. Plus. Vad som helst. Sen slår jag bara. Väljer alla dem och flyttar. Får man välja alla dem en gång till och duplicera. Och då kan jag dra dem längs med samma axel rakt upp för att göra en snygg snurrgrind. Heter väl det där egentligen. Och här kan man ju, om man har väldigt OCD, sätta in någonting emellan så att man får perfekt avstånd emellan varje sektion. Men det tänkte jag var lite onödigt faktiskt. Och när jag är klar med hela den, då markerar jag bara alla bitar. Sen så slår man ihop dem till en grupp. För då är det lätt att bara trycka på den. Få med alla bitar istället för att sitta så här och markera varje liten bit. Då behöver jag bara trycka en gång mitt på den och så väljs alla de bitarna. Så jag väljer först ut alla bitar. Så där. Och sen tar jag slå ihop grupp.
Och då kan jag flytta hela gruppen samtidigt. Det är ett enkelt sätt att duplicera någonting som du har byggt. Och eftersom man är på axeln så är det också väldigt lätt att snurra runt kameran. Se till så att den blir precis där du vill ha den innan man trycker på köp. Och då kan du trycka på den lilla bocken eller trycka vart som helst på skärmen, så köper du föremålen så att säga. Så där, det blir väl en ganska snygg entré det här. Nu ska vi bara sammankoppla de här vägdelarna och då använder vi oss återigen av rutnätet för att bygga oss ända bort till andra sidan och se till så att vi är på samma rutnät. Det är ju bara att jobba sig bortåt. Så där. Där i mitten har jag tänkt sen att ha en liten shop, en liten souvenirbutik och även då ett fjärilshus. Jag bygger bort lite åt sidan för att veta vart jag ska fortsätta med mitt zoo lite senare sen. Efter en stunds fipplande med vägsnuttar hit och dit som inte blev det jag ville ha dem, så kom jag på den briljanta idén att jag kan ju fortsätta min lilla mur. Och då får jag upp exakt där den har varit eller ska vara för att fortsätta vägen rakt fram. Jag går in och ändrar höjden på när man ska göra en trapp till 1 meter och sen så bygger jag upp den så långt jag vill. Gör den rak och sammankopplar den med vägen som jag nyss byggde men utan rutnätet. Så nu har jag en perfekt rak linje från entrén och upp på min visningsplattform eller åskådarplattform. Och den idén skulle jag ju kommit på mycket tidigare, men polletten föll ner lite för sent, så jag byggde ju vägen först för att sen få ta tillbaks den och göra om helt enkelt. Men då lärde jag mig någonting nytt där också, så det var ju bara bra. Vill jag gärna dölja de här träbalkarna som blir från upphöjda vägar, så jag bygger in en liten murdel. Och sen fortsätter jag med att bygga en mur så att mina djur inte kan rymma ifrån sina hägn när de är under plattformen eller framför plattformen helt enkelt. Ytan som ni ser emellan alla vägar här rakt fram nu, där kommer jag bygga en stor food court och toaletter. Det är alltid bra att bygga med mat och dryck och toaletter redan från start i ditt zoo. För annars kommer gästerna att klaga på det direkt. Så här är det bara lite fipplande fram och tillbaka med vägdelar och vart de ska vara för att täcka den lilla träbalken. Man behöver flytta en och ibland behöver man, som i det här fallet, flytta några stycken för att det ska bli helt perfekt. Väggarna ska ju också, när man flyttar dem fritt, göra ett hörn, och det är lite fipplande fram och tillbaka och ibland så fattar jag inte riktigt varför de inte vill snäppa i varandra och göra ett hörn, men det är bara att fortsätta att fippla tills man hittar sitt lilla hörn som man vill ha.
Som ni ser här så tar det en väldigt stund för mig att lyckas lokalisera hörnet. Det går till och med på den andra sidan och där går det bättre. Jag vill dra förbi den balken som kommer ut där. Rotera den. Och få till hörnet. Och där ser ni att den klickar i så att det blev, istället för en rak kant emellan så blev det som ett hörn på muren. Och träbalken är gömd bakom hela muren. Så det är precis det jag vill åstadkomma på den här sidan med. Men som ni ser så har jag lite mer problem med just den murdelen. Och där till slut så klickar den i hörnet. Och då är det bara att ta den delen och duplicera bort resterande bit av muren. Sen kommer jag ju få lägga till, som ni ser, eftersom det inte är jämn terräng, kommer jag få lägga till murdelar under till där med så att inte djuren har någonstans att rymma. Men det tar vi lite senare sen. Nu ska vi fortsätta med den lilla entrégången och göra en snygg liten avgränsare in. Då brukar jag använda mig av ett staket som jag hittar här, men det är inte det där i alla fall. Den här nätstaketen brukar jag använda när jag gör egna staket, för de är lätta att duplicera och man behöver liksom inte använda hela, för man kan sammanlänka dem i varandra. Det här hade ju passat snyggt ihop med mitt arktiska tema, men jag ville ändå ha någon annan form av eller metallstaket. Just att jag hade ett som jag har använt förut någonstans, men jag kunde inte riktigt hitta det här. Så därför fick jag gå tillbaka till början och söka mig vidare därifrån. Det där hade kanske varit snyggt, men det var inte det jag var ute efter i det här fallet, utan vi går tillbaka till början. Där lyckades jag hitta vad jag letade efter. Nackdelen med den här typen av staket är att den är väldigt, väldigt kort, så att man får duplicera den många gånger för att det ska bli bra. Men när man har gjort en längd, då kan man duplicera alla bitar på en gång och bara kopiera över till andra sidan, så är hela den sidan färdig på en gång. Så det som tar tid, det är ju allt det här småklickandet som jag håller på med nu. Och där då var hela längan färdig, och jag tar bara och markerar alla staketdelar som jag har satt ut. Så jag slår ihop dem till en grupp och duplicerar via axeln, och helt plötsligt så kan jag dra hela på en gång till andra sidan. Och så kan jag dra bort dem till den andra delen av entrén och sätta ut på samma sätt som jag gjort tidigare. Ju längre sak man bygger, desto svårare är det att kontrollera vart den hamnar när man drar bort den via den här axeln. Och det är svårare att zooma in nära för att se vad man pysslar med. Men det kommer ni lära er efter ett tag också. Så där. Det där tyckte jag faktiskt blev ganska snyggt. Frågan är om man skulle ha några bitar och sätta upp lite högre här på slutet.
Nej, det ska vi nog inte göra, för det kändes ännu mer som ett fängelse än vad det redan gör. Så det där skippar vi. Så, då har vi byggt en snygg entré som man kan dekorera lite till om man vill senare sen. Jag tänker att jag ska göra en skylt över ingången där jag sätter in en egen jordbild. Jag har ett avsnitt på min Fix och Tricks-sida där jag gör mina egna skyltar och visar er hur man gör sina skyltar och hur man lägger in dem i spelet, vilken mapp du ska spara dem på datorn och så vidare. Där kan du dels göra egna sådana här skyltar som jag visar, eller man kan göra skyltar med djurinformation. Så om du vill ha en skylt vid dina djurhägn på ett speciellt djur så kan du använda, som i det här fallet har jag gjort en fännek och en fjällräv i AI och sedan lagt in i spelets mapp på datorn. Då kan jag använda den här inne på mina skyltar som ni ser. Man kan också använda sig av skyltarna som redan finns i spelet men modifiera dem lite grann. Kanske ta bort onödig information och lite sådär. Och då kan det till exempel se ut inte sådär. Jag kan scrolla ner lite, får vi se. Inte sådär heller, det är också en AI-bild. Jag har gjort alla djur i AI och lagt in i spelet för jag tyckte det blev väldigt häftigt. Men som den här till exempel, den har jag gjort på en hemsida som heter canva.com. Och om ni klickar på länken här i videon så kommer ni till avsnittet där jag pratar om hur man gör dessa skyltar. Jag har ju bara tagit en vanlig sån skylt där det står var djuret kommer ifrån och vad den vill ha för klimat och så vidare. Och sen har jag gjort om den till en egen design. Tills nästa avsnitt så tänker jag att jag ska ha gjort en liten välkomstskylt till mitt zoo som jag kan ha över mina ingångar. Då har vi byggt en entré och en entrébyggnad. Jag är själv väldigt nöjd med hur det blev. Jag tänker att i nästa avsnitt så börjar vi med vårt första hägn där vi kommer att ha rödräv. Här inne kommer vi senare att bygga ett fjärilshus och en souvenirshop, och lite senare i serien så kommer det komma en food court, vildsvinshägn och grävlingshägn och ett sätt att göra snygga utställningar där du kan ha ormar och spindlar och grodor och så vidare. Jag hoppas att Linköping City Zoo kommer att hjälpa dig i ditt fortsatta bygge i ditt spel. Gilla gärna kanalen och följ kanalen så plingar det till när jag släpper någonting nytt. Tills dess, ha det!